Tjena allihop och välkomna till en ny del av Slender. Jag märkte att det typ finns en ny version av Slender, så att ja, jag ska alltså spela det nu istället, så att vi startar. Jag har aldrig kört den här förut, den här mappen, så att okej, så bra ut, bra kvalitet faktiskt. Nu är jag verkligen. Ja, bra. Jag vet inte hur man ska gå, men det lär lista ut. Ska man hitta pages? Är det här också UFO, eller? Page här kanske, eller? Fattar inte riktigt hur det går till. Är det en husbil eller en vanlig bil? Kan man... Nej, blir det natt också? Shit. Är det ett hus? Gå in här då. Alla gör ont. For sale. Åh, jag gillar inte det här. Ska vi in här eller? Hallå? Stänger vi det här så att ingen kan komma och ta oss. Så går vi in här. I can't thank you enough for coming out. It's been a pretty rough road trying to sell this old place. I wish I had turned too sooner. I have no idea. Okay. Nej tack. Stäng av dig. Åh, det här är värst jag vet. Det här är en page. Okej, så
Det här spelet är lite... Det är lite konstigt. Jag har aldrig kört det. Så. Kan man typ... Alltså. Åh nej. Alltså är det här mitt hus eller... Jag vågar inte gå ut hit. Jag ska stanna inne. Tror jag. Jag gillar inte det här. Båda vill jag inte vara uppe. Okej, så vi går hit. Börjar surra eller så brusa. Så det är något på gång. Okej. Alltså jag vågar inte gå ut dit seriöst. Gör något. Nej. Den ska vara stäng. Vi sländer med den här också. Eller? Stäng. Okej, jag måste gå ut här nu. Vart det nu ligger. Vad jag... Här är jag inte varit. Åh, jag gillar inte det här. Okej. Det står inte så key. Right. Så... Kanske här inne. Nej. Har man ingen flashlight? Okej. Vänder. Jag ser ingenting. Vad är det här? Okej. Jaha, men zooma. Okej. Någon knapp borde vara flashlight. Options kanske. Jag vet inte vad det här är. Scrapbook. Fan, vad är det? Okej. Okej, så... Aj! Jäklar vad ont det är. Okej, vad var det där? Hallå?
sätter inte något här. Kan vi inte ta upp något? Jaha. Mm. Flashlight. Jag vill inte ha flashlight. Så jag har ingen flashlight. Jag är så skrämd. Nessa. Yay. Jag trodde att det där var en mobil. Det är därför jag inte har tagit den. Ah, så man kan göra sådär. Coolt. Så. Vad är det vi ska hitta? Pages eller? Slänner man inte här. Det är nice. Hallå? Åh nej. Kan jag gå in här? Okej, vad kan man hitta här? Okej, inget där. Lite. Hallå? Varför är det en massa typ kläder? Med typ såna här grejer. Paket.
Varför kan jag inte gå? Det ska finnas en nyckel här. Kanske där. Okej, nej. Jag vet inte hur länge jag spelar in nu, men det känns som att det har varit en stund nu. Där har vi något. Vad är det här? Ja, det är en bok. Det är ett sovrum. Tillrum. Lite böcker och sånt. Vad är det för ett rum? Ja, där har vi en nyckel. Och den ska vi i sådana fall hit. Att vi ska bryta. Inte vad vi ska, men det känns som att vi ska hit. Eller typ hit. Kanske här. Det här spelet överhuvudtaget. Fan läskigt. Hallå? Hallå? Okej. Jag hör något. Där uppe, page. Nej. Åh nej. Det är creepy. Okej, så inget här. Alltså den här videon kommer att bli lång. Så vi måste till köket och ringa någon. Jag tror att det var ett... Det ser ut som att det var ett face. Pilsdöd. Alltså, det här är så läskigt. För fan. Men jag avslutar videon här, så det här kommer ta en evighet. Så gilla och prenumerera för mer, och ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hejdå.